Stämmer det? Nej. Det stämmer inte? Nej, vi jobbade inte länge. Mest lite. Men du har ju uppgivit för polisen under förhör att du och andra arbetade 15 timmar i sträck utan paus. Nej, jag kom ihåg fel. Du menar att du tar tillbaka ditt tidigare vittnesmål? Jag berättar som jag minns det. Det var jättebra allting. Jättebra. Inga fler frågor.